Bananer i pyjamas, de stojar och står på. Bananer i pyjamas, de kommer två och två. Bananer i pyjamas, de jagar björnar små. För de vill så gärna kramas, vilket basligt gå. En dag när Morgan och Ammi var på stranden råkar Morgan ut för en olycka. Morgans arm gjorde en himla massa ont. Men som tur var ambulansgrabbarna på plats. Ser ut som en olycka, B. Ja, verkligen, B2. Han har gjort illa armen. Får jag se? Sorry, Morgan. Morgan hade inte brutit armen, men han hade skurit sig illa på armbågen. Tänker du samma som jag, B1? Jag tror det är B2. Det är Dr. Time. Och hoppa nu. Bananerna tvättade Morgans sår och satte på ett bandage. De gillar att vara doktorer. Plåster, B1. Varsågod, B2. Svamp, B1. Ja, B2. Golfklubba. Golfklubba? Ett litet doktorskämt bara, B1. Himla massa kring, B2. Och så, då är vi stilla, Morgan. Så. Där, ja. Morgans arm kändes mycket bättre med bandaget. Ja, så där, ja. Nu behöver du bara vila upp det några dagar, Morgan. Tack. Jag gör det, doktor Banan. Tack. Men det här med att Morgan skulle ta det lugnt några dagar ställde till med vissa problem hemma hos björnarna. Kan du hjälpa mig att ta ut disken, Ami? Ja, men det är inte min tur, det är Morgans tur. Ja, jag är ju en himla massa sjuk. Men Morgan kan ju inte bära med sin trasiga arm. Nej. Okej, då. Okej, Morgan. Här borta. Ami tyckte inte det var okej att Morgan skulle slippa jobba bara för att hans arm var paj. Alla var så snälla mot Morgan, tyckte hon. Så sitt nu här och vila upp din arm, Morgan, så du får vara med och leka sen när du har tagit av bandaget. Bra? Det är lugnt. Jag är en lugn patient. Men ingen brydde sig om Ami, så Ami bestämde sig för att hon skulle låtsas göra sig illa en himla massa. Nej, hjälp! Jag tror jag har en olycka till, B1. Var har du ont någonstans, Ami? Och armen är här på benet, armen och benet. Det här verkar himla allvarligt. Ja, himla massa allvarligt, B2. Det här är en himla massa allvarligt, Ami. Det krävs en himla massa bandagebet. Ja, nu är det bara att vila sig, Ami. Vila? Hur länge då? Ja, en vecka eller så. En vecka? Kanske två veckor. Två veckor? Ami, nu är min arm mycket bättre. Ska vi gå ut och leka kanske? Och du kan inte. Ja, jo, kanske. Strunt i det. Jag kan leka med Lulu istället. Nej, det är lugnt. Jag kommer. Men du är sjuk ju. Nej, jag känner mig mycket bättre. Okej. Kom igen. Kom. Vänta på mig. Visst är vi bra på vad doktorer vet. Ja, vi är himla bra, B2. Våra patienter blir friska så snabbt. Så de lade undan sina instrument i avvaktan på nästa patient.